Bra! Duktig tjej! Shit. Ja, duktig! Och så fin! Och så fin! Ja, bra! Jättebra! Ja, duktig tjej! Och så bra! Och så bra! Ja, bra! Oj, vad fint! Oj, vad bra! Oj, ja, duktig du är! Ja, bra! Åh, så bra! Bra! Fin tjej! Ja, fin tjej! Jättebra! Jättebra! Bra! Åh, duktig du är! Åh, så fin! Åh, så fin! Bra! Åh, duktig! Åh, så duktig! Bra!